Rollo. Och den pucken studsar in i mål och då har vi första målet för kvällen och ledning för Färjestad. Det är som att Henrik Björklund är på och styr upp den pucken in i mål. Lindqvist kan vända tillsammans med Nygård i mål. Då börjar Eitzel Bergqvist. Bergqvist har Ögren här på kanten. Hittar upp till Eitzel och skottet kommer i mål. Han hittar en lucka där, Viktor Eitzel, för att utöka ledningen till